I det här klippet så ska jag och Nils göra en namnbricka med Microbitten. Och det här projektet är vårt introduktionsprojekt och där vi tänker gå igenom hela vägen ifrån editorn och till hur man faktiskt bygger ett projekt och sätter på sig den här namnbrickan. Mm. Men om vi ska börja i ändan av att göra kod så har vi ju i det här fallet valt att jobba med codethemicrobit.com som editor. Mm. Det finns ju flera olika, men varför tycker du att vi ska använda just den här editorn, Nils? Jag gillar just den här editorn eftersom den är, det är en block-editor som är väldigt tydligt att använda. Och till skillnad mellan den här och block-editorn som finns på Microbits egen hemsida så har den här editorn lite fler block som man kan välja mellan. Och den har ju tillagt funktion där man kan byta mellan block-editing och JavaScript-editing. Så när man öppnar den här editorn i sin webbläsare för att börja programmera så dyker det upp ett testprojekt kan vi kalla det för. Och vi ser till höger en meny som heter Getting Started, en slags hjälpinstruktion för att komma igång. Ja, och på den där högersidan så visar den upp extra information, hjälpinformation beroende på om du har selekterat någonting i din kod. Och sen har vi det här mittenfältet där vi har den här blockkoden som är koden som kommer när man startar igång själva editorn. Mm. Den här rutan, det är här vi lägger koden. Ja, precis. Det är där man drar alla block ihop och bygger ditt program. Men just den koden som är här från början, den har vi ju inte ett behov av. Och då finns det en liten papperskorg nere i det högra hörnet. Så man kan helt enkelt dra sin kod ner i papperskorgen och så har man gjort sig av med den. Mm. Så, vad har vi mer här? Vi har en rad, en bit till vänster här med olika rubriker, olika färger. Och om vi klickar på dem, vad är det vi ser här? Så det, i den här listan så hittar du ju alla olika block som du kan använda. Så om du går igenom de olika färger så är det olika kategorier av block som är samlad som du kan använda. Och just i det här projektet att göra en enklare namnbricka så kommer vi uppehålla oss vid de absolut enklaste blocken i Basic-menyn helt enkelt. Mm. Till vänster om den här raden med alla blocken så ser vi ju en simulerad variant av Microbitten. Vad är det för någonting? Ja, så det där är ju en simulator och när du håller på att bygga ditt program varje gång du gör en ändring så startar simulatorn om och visar upp hur ditt program kommer att se ut på din Microbit. Så innan du har laddat ner ditt program till din riktiga Microbit så kan du kolla om det funkar på rätt sätt i simulatorn. Och det man kan säga om den här simulatorn det är att det finns ju många olika sätt att använda Microbiten på. Och väldigt många av de sätten går att simulera. Så om man väljer till exempel en skakningsfunktion, att det händer något när man skakar, då kan man så att säga provskaka simuleringen också. Mm. Nedanför simuleringen så har vi ett par knappar för att ladda ner koden sen till datorn. Men vi kanske ska komma igång och bygga lite så man ser hur det går till att programmera en namnbricka och då föra över den till Microbitten. Den här namnbrickan ska ju heta mitt namn. Och när jag vill skriva ett namn då använder jag string-kommandot. Mm. Så jag gissar att det är det jag får dra ut här till att börja med. Så vi börjar med den blocken som heter showString. Och i den så kommer den förifylld här med hello. Och där vill jag ju då skriva mitt namn. Så då gör jag det. Och trycker enter och då dyker mitt namn upp där. Jag vill ju att det här namnet ska synas hela tiden så fort jag har startat. Ja, precis. Vi kan ju redan se i den simulatorn nu att den visade ju Carl som kom scrollande förbi. Men det var ju bara en gång och nu är det slut. Och vi vill ju att ditt namn kommer visa hela tiden så vi behöver ett till block. Och det blocket hittar vi också i Basic. Mm. Och det är en så kallad loop. Och vad gör en loop? I det här fallet så är det en forever loop. Det betyder en loop som bara fortsätter och fortsätter i evigheten. Så allting, det som är inuti där, precis. Det bara fortsätter? Ja. Och nu ser vi ju direkt här på
simulatorn att mitt namn det snurrar runt. Eftersom du, nu har vi lagt in showstring-blocken in i den här loopen, så det där, den kommer att visa upp texten hela tiden. Det här var ju precis så jag ville att det skulle vara. Och nu vill vi ju få ut den här koden ifrån browsern och internet ner i microbiten. Så nästa steg det blir väl då helt enkelt att få ur koden på något sätt. Ja, då trycker vi på den här download eller ladda ner-knappen. Och när man trycker på ladda ner-knappen då kompileras koden från browsern och blir en fil. Och den filen, den dyker upp någonstans i datorn. Ja, så vanligtvis i din webbläsare så laddar den ner alla dina filer till en mapp som heter någonting liknande med hämtade filer eller downloads eller sånt. Och den där filen ska vi föra över till den här microbiten. Så då behöver vi en USB-sladd, micro-USB-sladd som du får koppla ihop mellan din dator och din microbit. Då kopplar jag in micro-USB här i själva, ska se, så där ska den in. Och sen så kopplar jag in USB-sladden i datorn. Där ska vi se. Om jag då öppnar upp min utforskare här, eller Finder, i just den här datorn, så ser jag filen, microbit-filen. Och jag ser också i min enhetsmeny bredvid att microbiten har dykt upp. Ja, det är lite liknande som om man skulle sätta in ett USB-minne i din dator. Så ungefär där man normalt sett i sin Explorer eller så ser att man har fört in en USB-minne eller liknande, det är där man ser microbiten. Och den heter microbit varje gång. Så då tar jag helt enkelt den här koden och drar den till microbiten. Ja. Och för över och kopierar koden från datorn. Den där filen. Till microbiten. Och nu om vi tittar på baksidan så ser vi att den här lampan den blinkar. Och när den är färdig med att blinka så betyder det att den är färdig med att överföra filen och då körs ditt program igång. Så nu har vi en namnbricka med mitt namn som snurrar på en microbit. Jättebra. Men det är lite bökigt att ha den inkopplad i datorn för att köra den som en namnbricka. Så vi behöver ju hitta någon bra annan lösning för batteri, va? Ja, precis. För att om vi tar bort den här sladden så har vi ingen ström i den här microbiten, så vi behöver en batteri. Och här på bordet så har vi två olika sätt som man kan lösa det här på. Vi har den här batteripaketet som har AAA-batterier i sig som man kan koppla till porten här bakom och bara steka in och så får den ström. Men i det här fallet så har vi valt att använda den här typen av batteri. Och det här är en tillbehör till microbiten som man får köpa separat. Precis. Och den har en knappbatteri på sig. Den sitter här inne. Och de här skruvarna som man har för att skruva ihop den med microbiten, det kommer med paketet när man köper den här batteritillsatsen. Så vi ska sätta ihop de här två så att det blir ett paket som man kan sätta på och stänga av. Och för att spara lite tid så har vi redan tagit oss friheten att göra en sån. Så här ser vi microbiten på framsidan och på baksidan så har vi den här batteritillsatsen. På den batteritillsatsen så finns det också en på- och av-knapp. Så slår vi på den så ser vi hur namnbrickan lyser. En annan bra grej med just den här batteritillsatsen om man gör namnbricke, det är att den har särskilda hål för att kunna fästa till exempel ett halsband eller något annat om man vill bära sin microbit på sig. Så för att göra det behöver vi ju sax och snöre. Och då är det helt enkelt bara att klippa sitt... Det är så snabbt, det är bara... Det bara blev så. Och så kränger vi den på huvudet och sätter på namnbrickan. Och på det här sättet så har vi gått ifrån att programmera vårt namn, eller mitt namn, och föra över den till microbiten och bygga ett litet projekt från ax till limpa.